Hej och välkomna till produkttips här på Olsson Parts. Idag tänkte jag prata lite mattor. Här framför mig har jag universala mattor. De har vi mängder av och vi har också fordonsanpassade mattor. Men hur ser det egentligen ut i din traktor där hemma? Var länge sedan du bytte ut den? Är den sliten? Kanske vill få lite mer ombonande känsla i den och kanske få mer en ljuddämpande känsla i traktorn. Då är det liksom läge att se över mattorna. Vi har dem till bra pris och de finns som universellt och fabriksanpassade till just den traktorn du behöver egentligen då. Men jag tänkte börja prata med de universella. Det finns väldigt mycket och vi har dem allting från bredläffrad, dörrplåtsmönstrad till prickig, till slät, till oljebeständig. Ja, det finns så mycket som helst. Det är bara att gå in och kolla. Sen har vi också de här som är fordonsanpassade. Här har vi en till en Valmet A83 till exempel då. Den har artikelnummer 55103 på e-handel. Så det finns också möjlighet att hitta just den mattan till din traktor du behöver. Ni kanske vill se hur det ser ut i verkligheten, så Stefan här kommer visa hur han monterar den här i sin traktor. Ja, tjena jag, Stefan här, Olsson Parts. Idag tänkte jag tjata lite hyttmattor. Jag har precis varit och hämtat mig en hyttmatta till min Valtra. Och sånt är ju trevligt. När man kan få det lite mer ombonat och härligt i hytten. Så jag tänkte jag skulle lägga in den och se hur det funkar. Perfekt. Så, då var den inne. Det här är ju bara en av många utav de tygmattor som vi har som är fordonsanpassade. Så gå in och kolla på vår hemsida olssonparts.com och kolla om det inte ligger med en matta på just din traktor. Annars så finns det ju även lite universella gummimattor med olika mönster på som finns under tillbehör. Så lycka till!